Fyra mål, Salif. Förklaring, vad hände? Vilken match? Ja, det är en fantastisk match för oss igen. Tycker jag är lite overkligt. Man har skojat om det innan att man ska göra fyra mål igen. Men vi har en fantastisk match. Denna matchen ser väldigt mycket ut som förra matchen, tycker jag. Vi spelar bollen och ett fantastiskt anfallsspel, ett försvarsspel som sitter och ja, farliga boxen när det gäller. Så att, mycket bra match. Ja, där var du. Åtta mål på två matcher från din panna och din fot. Ja. Det är otroligt bra. Varför är det så bra just nu? Förutom att du berömmer laget i övrigt, det måste vara någonting med dig själv här också som är något extra dimension. Nej, men det är klart. Jag är i bra form nu och fyra mål i förra matchen. Det är klart att man tar med ett bra självförtroende. Och sen börjar det bra här redan i första halvleken och sen rinner det på. Och, som sagt, för bollarna bra i boxen så gäller det att vara noggrann och det har funkat så här långt. Alexander Blomqvist sa att kanske inte får behålla Salif om du gör så här fortsättningsvis resten av säsongen. Nej, det vet jag inte. Just nu så fokuserar vi på Trelleborg och så att ska ha huvudet här nu. Tack så mycket. Grattis till de fyra målen. Tack så mycket.